Välkommen till Hästnets sommarspecial som presenteras i samarbete med First Vet, Svensk Travskola, K9 och Högs. Och du glömmer väl inte att tänka på säkerheten i sommar? Hej Steffi! Tja Pontus! Vilket ställe! Ja, så fint. Riktigt fint va? Ja, gud. Vad är det här för något? Men nu är vi på Munkatorgarps gård. Mm. Och jag är jättetacksam att vi kan vara här. Ja, så ett stort tack till familjen Erlandsson och Carl-Walter Fox som samarbetar på denna fina gården. Fantastiskt. Mm. Hej och hjärtligt välkomna till Hästnets sommarspecial. Jag är Pontus Hugosson och här har vi... Stefanie Holmén. Stefanie Holmén, du är ju en otrolig ryttare och en otroligt intressant person. Kan inte du berätta mer om dig själv? Oh, tack så mycket. Ja, jag har ju hållit på med hästar hela livet, så länge jag kan minnas. Och nu, sen 8 år tillbaka, bor jag och jobbar som beridare på Grevlundagården hos Lisen Bratt och Peder Fredriksson. Och är en del av A-landslaget i hoppning. Men du, hur gammal är du då? Jag vill inte ha den frågan. Okej, vi skippar den frågan. Nej, jag har hunnit fylla 30 år detta året. Ja. Mm. Och det var hästar direkt från födseln? Ja. Ja, det har bara varit det som gäller. Mm. Har du på med någon annan idrott? Lite gymnastik när jag var liten. Gymnastik? Mm. Ja, jag hoppar på flintar. Och... Ja. Men däremot så har jag, så länge jag hållit på med hästar, så har jag gått lite från dressyr, hoppning, fälttävlan, men slutade på hoppning. Men du däremot Pontus, nu kan ju du berätta lite om dig själv. För att vi träffades ju mycket förr i tiden när du red hoppning. Mm. Men sen har du bytt inriktning. Sen så tog jag en annan liten bana, ja. Mm. Ja, nej, men jag gjorde ju tvärtom då. Jag började lite med banhoppning på ponny. Tävlade mycket med det och sen så när jag var ungefär 18-19 år, då bestämde jag mig då för istället att gå en liten side turn och börja med fälttävlan. Och sen har jag ju kört på med det sen dess. Jag har tävlat på svensk elitnivå här de senaste 10 åren och kämpar fortfarande på. Jag vill ju gärna vara med bland de stora där va, men ja, det är mycket som krävs idag. Det är en tuff sport. Hur gammal är du nu då? Det säger inte jag heller. Om inte du säger, säger inte jag. Är vi lika gamla? 90, ja. Jo, men nej, jag. Du är ett år äldre. Är du 91? Ja. Skit. Ja. I sommar kommer ni få följa oss två när vi hjälper 4 ekipage från backen i Hästnets sommarspecial. Ja, så vi ska alltså agera tränare nu då. Ja. Och vilka ryttare har du? Jag ska hjälpa 2 tjejer från beridarprogrammet i Flyinge, Anne och Louise. Och ja, vi kan väl titta lite vad de har att säga om sig själva. Hej, mitt namn är Anne Högtveit. Jag kommer från Flyinge sitt beridprogram. Detta här är Baltic. Han är 9 år efter Cardento Pascal Napoleon. Han har tävlat upp till 1,20. Jag har själv tävlat ponny upp till NM. Och så har jag ridit upp en del unghästar. Och så har jag en egen hingst som är godkänd. Jag heter Louise, är 23 år och går beridarprogrammet på Flyinge och har tävlat upp till 1,30 och kvalat 1,35. Min häst heter Slide och är 12 år, har gått 1,20 efter Sgt. Pepper Convoy. Ja, det kommer bli väldigt intressant. Mm. Och de 2 ryttarna som jag kommer hjälpa är Selma och Vilja. Hej, jag heter Selma Gustafsson-Tillin och är 11 år. Jag har 2 V-ponnyer som är där hemma och det här är min C-ponny Niva. Niva är ett sto för 2011 och tillsammans har vi nollat en lätt A.
Men med mina B-ponier har jag nollat, eller så är jag SM-kvalad. Niva, ja, Niva är född på Gotland. Det är det. Och Nivas stam är Gask. Hej, jag heter Viljorin Axelsson och jag är 14 år. Med mig här har jag min D-pony Silverstrike. Hon är ett 10-årigt sto från Irland. Jag har haft henne sedan september 2019 och vi har tävlat upp till och med det svåra B felfritt. Men jag har med min C-pony där hemma tävlat med svåra A och SM. Jag började rida när jag var väldigt liten. Jag fick min första shettis när jag var 4 år. Sedan när den såldes redan på ridskola ett par år innan jag fick min första tävlingspony 2016. Jag tävlade för första gången när jag var 9 år och har fortsatt sedan dess. Ja, och vi kommer att dela med oss av några av våra favoritövningar som i alla fall för mig är återkommande hemma. Jag gör dem med de flesta hästarna, både unghästar och äldre hästar. Jag hoppas att Anne och Louise kan få lite bra tips och även att ni där hemma som tittar kan få lite bra tips med er. Mm. Känner du samma? Eller ja, men jag kanske blandar lite mer. Jag har ju kanske saker som jag både tränar själv och sen även lite som man kan göra hemma med lite variation, lite olika typer. Jag kommer till och med träna lite dressyr tror jag med de här tjejerna. Så att, ja. Och sen blir det kanske lite markarbete och så kanske lite terräng, vi får se. Ja, men jag är i alla fall sjukt sugen på att komma igång. Ja, men då kör vi. Ja. Ja, terrängbanan är inne. Ja, hörni, nu ska vi ha väldigt roligt här i sommar. Men kom ihåg, säkerheten är väldigt viktig. Kanske det låter lite konstigt komma från mig som kanske kan upplevas lite som en daredevil. Men hjälmen på, västen på, hej och hå, nu kör vi. Hej tjejer! Hej, hej! Jag har följt er framridning och det tycker jag ser jättefint ut. Har ni en bra känsla? Ja. Ja, vad bra. Eftersom ni är framridna och igång så tänker jag att vi kör igång direkt med första övningen. Mm. Ska vi börja med de här tre bommarna på backen. Vi kommer jobba med dem i alla tre gångarterna, skritt, trav och galopp. Vi börjar med skritt. Ta det steg för steg för... Ju mer tid man tar på sig och ju noggrannare man presenterar övningarna för hästarna, desto bättre blir det. Och jag föredrar att börja alltid i det bättre varvet. Har ni något varv ni föredrar att börja i? Högre. Höger? Mm. Då börjar vi höger. Kan ni komma i trav där nere och när ni lämnar staketet ungefär så kan ni sakta av till skritt. Skrittar ni över de här bommarna med tre jämna skrittsteg emellan. Och sen när ni kommer ut över sista bommen, ge dem något mer steg i skritt och sen rullar ni in i trav igen. Mm. Så bara fokus på att hitta mitten på bommarna lite lätt. Det är ju ganska stor volt så det blir inte jättemycket formning. Men att de ändå håller lite lätt högerställning och lite lätt att ni formar dem runt innerskänken hela vägen. Okej, varsågoda. Precis. Känn från övergången att ni behåller lite energi in i skritten. Jättebra. Super. Så känslan här när ni går in över bomman är att ni ska ha lite energi kvar i skritten från övergången men att de ändå väntar och att ni kan vara mjuka i handen över bomman så att de gärna kan få stretcha ut halsen lite framåt neråt över bomman här. Jättefint. Då
Bra, kan ni byta varv och så gör vi det någon gång i vänster varv också? Precis, du kan göra övergången lite tidigare nästa gång så du hinner få igång bjudningen i skritten om man blir lite tom efter övergången där, Anne. Ja. Men känn att du förbereder övergången så att fokus ska ändå vara på att övergången också blir så bra som möjligt. Så att han trampar på framåt med bjudning in i skritten. Bra. Det var bättre. Och mjuk. Mjuk. Bra. Bra Louise. Kan ni komma i trav här nu båda två? Då är det två travsteg emellan. Ni kan vända in lite tidigare både före och efter så ni får lite mer böjt spår, lite mer voltkänsla. Jättefint. Bra. Bra, så lägger ni in lite små halvhalter där på den övre delen av volten. Och gärna en halvhalt här ett par steg innan så hästarna väntar. Får balans på bakbenen så att ni kan mjukna här över bommarna och hästarna då gärna kan stretcha ut formen en aning över bommarna. Jättefint. Bra, kan vi byta varv och så gör vi det i höger varv också. Louise, lite mjukare vägar så det inte blir för kantigt här utan lite mer voltkänsla in över och efter bommen. Vända, vänd. Liten halvhalt. Och mjuk. Jättefint. Gör Louise jättebra här med den här hästen. Och en liten halvhalt så han väntar. Och mjuk. Bra. Och känner att han behåller energin. Bra. Kan ni var sin gång vända vänster ut efter sista bommen? Tappar du lite energi igen? Känn att du hela tiden har energi och bjudning med dig. Bra. Kan ni rida ner och så kommer ni varsin gång från vänster och vänder ut till höger efter sista bommen. Jag har lite tempoväxlingar på vägen här, Anne. Känner att han svarar både framåt och att han sen väntar när du gör en halvhalt igen. Lite olika de här hästarna. Lite mer energi i Louise häst så hon får lite hjälp av det när hon gör den här övningen. Och Annes häst blir lite tom och lite trött nästan här så hon behöver jobba på att få den aktiv och hålla igång bjudningen hela tiden. Ja, det var jättefint Anne. Jättebra. Super, det räcker där så länge. Kan vi ta en paus? Jag kan skritta lite. Det ser jättebra ut här tjejer. Både skritt och trav gör ni jättebra med båda hästarna. Så nu går vi vidare och gör samma övning i galopp. Jag tycker ofta att man får bättre kvalitet i galopparbetet över de här bommarna när man har förberett det först både i skritt och trav. Och vi kan börja höger varv igen om det är ert favoritvarv. Kör vi två gånger i höger varv och den tredje gången vänder ni ut till vänster. Försöker få till bytet över sista bommen. Rider ner igen, kommer två gånger i vänster och tredje gången försöker få till bytet till höger och vänder ut höger efter sista bommen.
Så samma här, ni skär av vägen en aning både innan och efter så ni håller ett mjukt runt voltspår och formar hästarna lite lätt runt innerskänken hela vägen. Ja. Man kan göra det lite lätt för sig när man ska komma på bytspår in på en bom. Det gäller även hinder sen. För att om man känner att man ligger lite nära så kan man hålla ut och skapa lite plats till sista galoppsprånget. Och om man känner att man ligger lite långt ifrån så istället för att pusha på för att nå hela vägen fram så kan man hellre bara hålla in vägen en aning för att anpassa distansen. Så båda två, det var helt okej, men ni kan göra en liten halvhalt innan första bommen så de väntar en aning mer. Så de är lite mer på bakbenen, ni kan vara mjuka i handen. Så ja, så ni skapar lite mer plats för dem mellan bommarna här. Sitt upp lite. Lite kort sista språng där, Louise. Försök ha lite mer plats till sista galoppsprånget. Och sitt upp. Bra. Och lite långt ifrån istället. Kan du hitta något mellanläge där? Är det bra, Louise? Ni kan göra det lite lättare för er också genom att använda vägen. Känner ni att ni ligger lite nära så håll ut en aning. Och ligger ni lite långt ifrån så kan ni hålla in. Så behöver ni inte ändra galoppen för mycket här nu i början. Sitt upp lite. Där kommer det lite för långa språng hela vägen, Anne. Bra, jättefint, Louise. Det är bra att du har en bra galopp utifrån, men sen får du göra en liten halvhalt och hämta hem så att han får lite mer vikt på bakbenen. Han väntar. Så ja, jättebra. Mycket bra. Och så här nu att ni förbereder och försöker få till bytet på sista bommen. Jämna händer, Anne. Jämna händer. Och sitt upp lite. Sitt upp. Kan komma en gång till. Också en gång till. Försök få till byte på sista bommen så ni inte börjar ändra vikthjälparna för tidigt. Bara byt galopp och så kommer ni från vänster till höger en gång till. Speciellt Louise, han ser ut att ha så lätt för att byta så du inte tänker för tidigt att du ska byta riktning. Bättre. En gång till Louise, Anne räcker. Bara, känn Louise att du kommer in lite lugnare. Jag hörde du hoade han lite med rösten, det var rätt tänkt. Det var en liten tydligare halvhalt innan så han kommer in lite lugnare. Så behåll lite lätt vänsterställning och sen när du går över sista bommen så trampar du lite i höger styrbygel och tänker själv lite höger så följer han med dig där. Bättre. Fint. Bra, räcker där också. Okej, då går vi vidare till de här fyra travbommarna, ett steg mellan varje. Och vi ska sen lägga upp dem på en liten sockerbit här så att hästarna får, det blir lite mer styrketräning och koordinationsträning. De måste vinkla benen upp över bommarna här. Men vi kommer en gång först åt båda hållen när bommarna ligger ner. Så ni kan börja i höger varv igen. Höger kan ni sakta av till skritt, göra en liten framdelsvändning när ni byter varv och så tillbaka en gång till vänster. Varsågoda. Och en liten halvhalt innan. Lugn. Bra, jättefint. Riktigt bra, Louise. Jättebra. Super. Pausa lite, Anne. Och fint också. Pausa också där, Louise.
Okej, då tänker jag att vi ska knyta ihop de här två olika bomövningarna. Så att vi kan börja galopp, höger varv. Kommer över de tre galoppbommarna. Nu har jag lagt upp mittenbommen på en liten kloss. Ni rider egentligen precis likadant som ni har gjort innan. Så får hästarna bara vinkla benen lite mer. Låt hästarna galoppera ett par steg fram. Hitta balansen. Noggrann. Förbered till en övergång till trav. Samma här. Hitta balansen. En liten halvhalt innan. Trava igenom bommarna här som också är upplagda nu. Lika fint som ni gjorde innan. Och sen rulla in i galopp. Och så blir ni på en volt. Och gör de här övningarna efter varandra. Det kan vi göra en och en. Ska vi börja då? Anne börjar. Ja. Lite mer plats till sista galoppsprånget och att du sitter kvar lite mer själv över bommarna så du inte går fram för mycket som om det vore ett hinder. Bra. Bra. Bra, kan du byta varv? Kan du komma i vänster varv också? Börja galopp. Bra. Bara hitta takten, liten halvhalt. Jättebra. Super, det räcker där. Gjorde Anne jättebra här. Fick fin rytm i galoppen. Förberedde övergången i tid och fick en fin övergång. Så hon fick bra balans in i bommarna här. Hästen vill vara noggrann och göra ett jättebra jobb. Bara lite lugnare. Lite lugnare. Så, ja. Bra. Kan du förbereda lite tydligare innan du går ner i trav nästa gång? Lugn. Bra. Bra. Så lite mer fjäder i galoppen innan övergången. Bra. Och så våga växla ner lite till här nu så han får tid på sig. Lugn. Bra, jättefint. Byter du varv? Viktigt att Louise här hinner ha lite is i magen och växla ner lite till innan bommarna. För den har ju ganska mycket energi i den här hästen så att den verkligen ta tid på sig för varje bom den ska ta sig över. Bra, en liten halvhalt. Bra. Jättebra. Och liten halvhalt, liten halvhalt. Sitt upp och halvhalt så du kan vara mjuk i handen. Jättefint. Bra, räcker så. Just då när den accepterar att vänta och ta lite mer tid på sig för varje bom, då kan hon vara mjuk och följa och det är då han kan sänka nacken och komma upp genom hela överlinjen över bommarna. Det gör hon jättefint här nu. Bra tjejer.
Ja, då är det så här att tjejerna värmer upp här och jag liksom observerar lite. Vi har även pratat här lite innan så att jag har fått lära känna både dem och hästarna lite. Lite information så där som är bra att ha. Och jag tycker man ska vara ödmjuk som den här rollen som tränare. Att ja, försöka först och främst här nu ta in så mycket som möjligt innan man börjar liksom dra i någonting. Att man verkligen lär känna individerna. Ni kan även prova lite galopp sen när ni känner er redo. Och jag tycker ju dressyr, det är ju inte alltid det här jätteroliga. Det är ett nödvändigt ont självklart och det är väldigt viktigt. Men så här försöker jag ju att göra det lite roligare. Nu har jag ställt ut lite växter här, men annars brukar jag bara använda mig av mina koner eller någonting som nu är väldigt fint så. Men, och det är just för att idag ska vi träna precisionen tänker jag. Vi är väldigt duktiga som ryttare att öva kommunikation. Men vi kan däremot ha lite svårare med det här att verkligen jobba med personen att göra en viss sak vid ett visst tillfälle. Så jag tycker det är viktigt att ta in det och jag tycker personligen att det blir lite roligare. Man kan komma på lite idéer. Det här är liksom bara använd fantasin nästan och så liksom träna på att göra olika saker vid olika tillfällen. Istället för att man gör det när det känns bra. Och det är ju så faktiskt när vi väl kommer mot en tävling eller en utmaning. Då blir det oftast att vi inte kan bestämma helt vad vi vill göra saker. Utan då kanske det är, om man rider sy så är det ju vid bokstaven. Och kanske om man rider hoppning eller fältan så det är ett hinder kommer. Och då måste man vara klar innan man kommer till hindret. Så därför är det viktigt att träna detta. När ni känner er lite varma i kläderna så kan ni komma hit så samlas vi lite. Hur känns det Selma? Bra. Känns bra. Känns hästen som vanligt? Ja, eller hon är lite tittig. Lite tittig, ja. Men det får ju vara okej, det är första gången hon är här så att vi låter det ebba ut lite med tiden så hoppas vi att hon vänjer sig. Och du Vilja, det känns bra? Ja. Ja, allt är som vanligt? Mm. Så bra. Jo, det vi ska göra här. Det är de här, nu är det fina växter vi har, men jag skulle mer hellre sett koner för det är det som jag tycker är tydligt. Om man har hållit på med andra idrotter så är man ofta vana vid att göra övningar just vid koner. Så det tycker jag är en bra sätt, det blir väldigt tydligt. Men nu använder vi oss av växter. Vi kommer göra lite olika saker vid varje växt. Vi kommer ta övningarna lite för sig här. Vi kommer börja ganska enkelt och sen får vi se hur långt vi drar det. Men det jag vill att vi ska börja med, och jag vet att ni kommer en och en, det är att vi kommer först bara skrittar igenom här till den första. Ser ni de här, ni ser de två som står lite utåt hit va? De två växterna. Är ni med? De två där. Så de kommer ni rida emellan här i vänster varv. Sen har vi två växter till här. Så likadant. Så då vill jag att ni kommer i skritt, går över i trav. Går runt här på halvvolten. Går över igen i galopp. Sen går ni ner i trav igen. Och sen så är ni klara där. Så alltså, det här är nu alltså en övning när vi ska göra övergångarna. Från skritt till trav. Sen trav till galopp. Och sen tillbaka från galoppen till traven. Hängde ni med? Mm. Då kan vi göra så att du går först. Och Selma, du kommer sen efter. Är det okej? Okay? Och tänk dig nu i skritten, bara försök slappna av och bara låta den gå lite. Och sakta liksom bara börja förbereda lite vad du ska göra. Men bara harmoniskt. Det behöver inte bli perfekt utan vi strävar efter att få det perfekt. Bra där. Så. Och bara liksom låt det trava på. Du behöver inte fokusera så mycket att den ska börja på nacken utan mer bara fokusera på vad du har för trav. Så förbereder du en galoppfattning. Bra. Och så börjar du förbereda dig.
Ja, det är okej. Okay. Det är lite tidigt där, men det är absolut, det är därför vi gör det. Då kan vi ta Selma. Vill du prova? Och det här är en ganska simpel grej, va? Det är inte jätteavancerat, men det kan vara nog så svårt. Det är verkligen så här, det är... prova hemma, jag lovar. Och ibland behöver man inte krångla till det så mycket. Det kan vara liksom, de här små, kan man göra de här små grejerna så bra som möjligt, så blir det svåra sen mycket enklare. Precis, bara låt den skritta på. Bara förbered dig för övergången. Bra där, precis. Du bara tänker balans, bara slappna av. Så förbereder du dig. Precis. Det är jättefint. Precis. Så börjar du förbereda dig. Och där kommer av. Bra där, och så en fin trav igen. Det är fint. Bra. Då har vi gjort det i vänstervarvet. Gör vi bara samma sak i högervarv. Det tycker jag också är viktigt att hela tiden gör det gärna åt båda håll om det är möjligt. Så man får den liksidigheten man vill sträva efter. Så bara låt den skritta på där. Var avslappnad själv. Och så bara i din kropp förbereder du dig och så kommer övergången. Så börjar du förbereda dig nu igen. Att den är beredd. Gör inget, bara fortsätt här. Låt den galoppera lite. Och så förbereder du dig. Det är helt okej. Okay. Det är bra. Ja, det vill jag. Selma, då är det din tur. Precis där, bara låt den skritta på. Ingen stress i hela världen, bara låt den sträcka på benen. Och så där bara i kroppen och över. Bra där. Så redan nu bör du titta vart du ska. Och börja förbereda dig. Nästan bara behöver tänka det. Och sen så, yeah. Gör ingenting. Så. Så balansen där. Så ja. Gör det bra där. Jättefint, vi kan samlas lite här. Så. Har du fått prova här lite värma upp här på detta. Och det här är ju liksom så här, sådana grejer man kan finjustera och verkligen göra bara mer och mer liksom noggrant och använda kanske så små medel som möjligt. För ni har väl sett de här Grand Prix-ryttarna ute på dressyrbanan, de ser ut som de bara sitter där. Men hästarna gör massa konster. Men då ska man veta att det händer en hel del där under kjolen. De använder sina sittben, de använder höfterna och bäckenbotten och allting. De liksom hittar de här små medlen för att verkligen kommunicera med hästarna. Och sen är det åravis av erfarenhet såklart. Så att, det är väldigt bra så här. Istället bara för att sitta och rida runt så ställ ut någonting och så har man helt plötsligt en övning. Så har man en liten plan för sitt träningspass. Okej, okay. Vi ska gå ner och titta lite på den här övningen. Det här är då en övning som kallas för rosetten. Den går till så att man kan börja lite var som helst. Det spelar inte så stor roll. Men det går ut på är att om vi säger att vi kommer här längst på kortsidan. Så ser ni den växten längst ut där. Den ska ni runda. Och så tar ni sikte på denna växten här. För det är den ni ska rida till. När ni kommer till denna växten. Då ska ni göra en 10 meters volt in emellan de två där. Sen kommer ni ut här igen. Och sen rider ni bara rakt fram och så runt den och så tillbaka. Så du kommer tillbaka till den växten. Är ni med? Och sen när ni kommer här, då gör ni volt åt andra hållet. Och så fortsätter ni så. Och så bara håller ni på. Så det här är en evighetsövning. Så här kan man hålla på med hela dagen om man vill, men det ska man inte göra. Så vi bara provar först den vägen i trav. Så om vi börjar med dig, Vilja. Hängde du med lite på vägen här nu? Ja. Jag står framför den där kameran där borta. Du står där uppe. Bra.
Ja, precis. Så rundar du den. Så ta sikte på nästa. Så försöker du runda den växten lite skarpare bara. Precis, och se till att få runt den skänklarna där. Bra. Bra där. Då kan du vägen. Då kan du skritta. Och det är det som är så fantastiskt med den här övningen. För att nu kan man börja lägga till och göra det lite svårare. Så vi gör genast så att du kommer. När du kommer runt där. Den, vi säger exempelvis den konan som står där. Då när du gör vid denna. Då fattar du galopp. Sen gör du en volt. Här igen. Så är det trav. Så travar du runt där. När du kommer här nästa gång, då är det höger galopp. Volten. Och så är det trav där. Okej? Precis. Fint där. Bara försök få det att rinna på. Snyggt. Och bara låt den galoppera lite. Så, släpp på det. Det är bra. Så ja. Jättebra, det räcker så. Du kan skritta där. Så kan du komma lite bara. Jättebra, hur tycker du det kändes? Kändes bra. Kändes bra, ja, men det är härligt att höra. Och det, nu ska du få ett litet tips här till nästa gång du gör den här övningen. Att oftast är det lite lättare att tänka att man ska göra det lite innan nästan. Mm. Att övergången kommer nästan lite innan. Eller att om vi säger när du vänder tillbaka där versionen. Att du nästan siktar lite innan. För det är ofta så att man gör saker och ting för sent eller att man glider ut för långt eller så. Så att man nästan tänker att man är lite före. Sen så kommer hästarna snabbt lyssna på det och då kanske man får vända och liksom, nästan tänka lite andra hållet. Men det är ett bra tips. Bra. Då tar vi dig, Selma. Tänka så att dressyr kan vara så här roligt. Så du bara provar här nu först att rida vägen. Precis. Rätt där. Det är bra. Supertjusigt. Har vi nya dressyrprinsessan här kanske? Så, då kan du skritta ett sekund där. Hängde du med där på vad Vilja gjorde i galoppen? Ja. Då får du också prova det. Så du kan börja med att bara rida runt, bort runt till den. Och sen så börjar du prova att lägga in galoppen. Men jag bryter av där. Vid den mitten. Du kommer
Om vi säger vi bara för sakens skull säga att du kommer därifrån. Då fattar du galoppen vid denna. Mm. Sen går du in och så rider du ett varv på volten. Och sen så bryter du av där. Mm. Och sen samma sak tvärtom. Bra. Så bara låt det rinna på lite. Det gör inget. Det är bara bra. Precis. Så ja. Jättesnyggt, bara fortsätt. Ja, det här är bra. Kör en gång till. Jättebra. Räcker det så? Bra jobbat. Och man ser det, va? Det är inte alltid så att det måste vara perfekt, utan det är ju det som är träning, att man liksom får jobba med de här uppgifterna, att verkligen att övergången ska vara där. Och även om den blir tidigare eller efter, det är ju en strävan hela tiden. Och man lär känna sin häst, hästen lär känna dig. Ni kan liksom lära er att göra sakerna där de ska göras. Jättebra tjejer. Ska ni byta till dressyr nu eller? Nej. Kanske blir hoppning ett tag till? Ja. Ja, precis. Kanske lite både och. Fast mest hoppning. Tjabba. Tjena. Hur har det gått nu första dagen och allt? Ja, men det har gått jättebra. Ja. Jag är så nöjd med tjejerna. De red så himla fint. Ja. Och två jättefina hästar. Vad känner du? Är du nöjd med ponytjejerna? Ja, de har ju fått prova på det roligaste som finns, dressyr, vet du. Så att, ja, men jag hoppas att det var lite roligare än vanlig dressyrträning. Så vi gjorde ni något speciellt? Ja, men vi körde med, istället för att bara rida runt oplanerat, så ställde vi ut lite, ja, nu blev det inte koner, men det blev granar eller vad som växter i alla fall. Så de fick lära. Fint. Ja, precis. Mm. Så de fick träna på sin precision att göra sakerna där de ska vara. Mm. Så att, och jag tycker själv, det är ju någonting som jag gärna gör och tycker är bra. Mm. Rida med en plan. Mm. Vad fick dina göra då? Jag gjorde lite olika bomövningar. Jag började med 3 bommar på rad. Cirka 270-280 emellan. Så skrittade vi först över för att få 3 jämna skrittsteg. När det var bra så travade vi över med 2 jämna travsteg för att sen galoppera över. Jag tycker det är väldigt bra att göra det så steg för steg, för att man presenterar övningen för hästarna på ett lugnt och trevligt sätt. De blir avspända men ändå lyhörda och tjejerna red jättebra, så jag är jättenöjd med dem. Så du är till och med, tycker det är viktigt liksom redan att de skrittar till rätt mängd steg? Och så. Man vill ju att de ska vänta men ändå liksom trampa på i bjudning och gör de det, då stämmer stegen perfekt. Blir de lite tomma så kanske det blir ett steg för mycket, har de för bråttom blir det kanske inte plats till sista steget. Så. Mm. Men får man till det redan i skritten så blir det ofta bättre kvalitet både i traven och i galoppen sen. Mm. Det är väldigt roligt, så för nu hoppar jag in med en liten fördom här, men jag är ju väldigt så hoppryttare. Ni är väldigt noggranna med avstånden. Ja, det är riktigt. Centimeterna, vet du. Och jag kan ju förstå det. Så att, mer som fälttränsryttare, jag blir mer så här att börja fokusera på så mycket annat och säga att avståndet är inte så viktigt. Vad skulle du slå mig på fingrarna? Inte ens när du är i hoppningen. Ja, och lite viktigare där kanske, men ändå sådär att liksom jobba med så mycket annat som jag försöker lägga liksom fokusen på. Och sen så kan det vara avstånd, men det är också det kanske att i terrängen vi blir mycket mer utsatta för kanske konstigare avstånd och mycket mer så här mittemellansprång. Mm. Men det är ju intressant, va? För jag är ju då den mer personen som inte fokuserar så mycket på avstånd. Men jag tror det är viktigt. Mm. Ja, men tror när ni är ute i terrängen så kommer ni lite stort och lite nära och de kanske drar i häcken eller vad det är ni hoppar över, så händer det inte så mycket. Men... Då har jag mätt för dåligt. Nej, men jag kan ju inte vara i en bom på banan, då ramlar den. Ja, så är det ju. Och ju större hindrarna blir, desto mer precision är det ju verkligen på avsprångspunkten. Så därför tycker jag det är bra att träna på det redan på
redan på bommar och små hinder för att det ska komma naturligt för en även sen då när hinderna blir större. Precis. Jag har nog något att lära här. Det har vi alla. Det har vi alla. Mm. Tänk på det. Ja, nej, men det här var ju en härlig dag. Eller vad tycker du, Stephanie? Jättehärlig dag, verkligen. Är du också nöjd? Jag är väldigt nöjd. Mm. Toppen. Tack så jättemycket för att ni ville vara med och titta. Ja, och glöm inte att titta nästa gång. Ses vi. Tack för idag. Tack. Du, jag måste bara fråga det här med antal steg i skritten. Är det?